Guldpriset slår nya rekord, silverpriset nosar på historisk barriär. Vad passar bättre än att välkomna Erik Strand till studion, vår guldviskare och förstås mångårig ädelmetallsförvaltare. Drivkraften bakom guldrusningen, jag har många förklaringar, geopolitisk oro, tilltro till dollarn. Vilken faktor eller drivkraft tycker du själv är viktigast? Nummer ett är ju att alla är ganska viktiga och att det är summan av dem som gör det. Att vi har oro, vi har stimulanser, vi har budgetunderskott, förtroendet för dollarn så att säga som skakar. Så att det är ganska många saker som gör det tillsammans. Centralbanker glömde jag nämna som köpare också. Sen har vi mycket köpare, framförallt då centralbankerna som stora köpare, även då Asien med Indien och Kina stora köpare. Vi börjar se köpare från Europa och USA. Men det positiva för om man vill ha ett högt guldpris, det är att den köpkraften finns fortfarande kvar. Så att köpkraften är inte uttömd än på något sätt. En liten grundläggande kurs om du vill skämma bort oss. Räntesänkningar från amerikanska centralbanker och kanske en räntesänkande trend globalt. Är det en faktor som är viktig i den här mixen? Och varför? Ja, det brukar ju vara så att när man då sänker räntorna, det betyder egentligen att man stimulerar, det blir lättare att låna, det lånas mer och lån är egentligen att skapa mer pengar i systemet. Och ju mer pengar man skapar i systemet, ju mindre blir de värda till slut. Monetär inflation, vilket gör att guldpriset går upp. Så att det stimulerar. Sen kan guld gå starkt även i ränteuppgångar som vi såg i senaste ränteuppgångscykeln. Men när man sänker räntorna som man gör nu, Fed har precis börjat kan man säga. Sverige redan nere mot 2, Schweiz nere på 0 redan och som vi ser det så är alla på väg dit och de kan säga vad de vill att de ska skydda mot inflation och så vidare men vi behöver lägre räntor för att hålla systemet under armarna. Aha, så trots inflationsoro i tullkrigets spår så räknar de med att trenden är sjunkande för räntor? Ja. Det är ju väldigt intressant. Om jag var tvungen att välja, om jag var tvungen att investera i guld eller silver idag, vilket råd ger de idag? Inte att vi är något råd, men det som är intressant i marknaden är att vi har en väldigt stark guldmarknad där vi har gått över 4 000, alltså precis här är ju fantastiskt. Men att silver då går ännu bättre och det visar ännu mer styrka i hela den här marknaden när silver går bättre än guld som också har gått bra då. Så silver är ju det som är hetast om inte man ska gå nästa steg och säga att det som är ännu hetare och det är bolagen som utvinner råvarorna. De vill jag komma till snart, men silver står också inför en historisk barriär. Det var länge sedan, men silver har nosat på $50 är det väl och tidigare vänt ner. Ja, och nu är vi där och det är väldigt, väldigt spännande och jag tror när vi passerar det så finns det ännu mer luft uppåt. Det har varit en kraftig uppgång i år, men det är inte så konstigt heller. Det har varit nedpressat av olika anledningar, så silver ser väldigt tätt ut. Palladium och platina är två andra ädelmetaller väl, rätta mig om jag har fel här. Har du någon åsikt om dem? De har inte riktigt hängt med i det här rallyt. Nej, de har hamnat lite i baksätet ska jag säga och det är inte konstigt när guld skiner som det gör och silver då ännu mer. Om vi tittar på just den monetära inflationen, det är där guld och silver kommer in. Platina och palladium kommer mer in i den industriella frågan. De har mycket med Ryssland att göra så att där har varit liksom lite nedpressat även om vi ser viss styrka i dem också nu. Slutligen, du nämnde bolagen. Vi har en bild som jag tog från Financial Times nyligen som visar hur guldaktier, alltså guldgruvsoperatörer har utklassat till och med AI och andra heta sektorer på börsen. Man kan alltså inte leta bland guldgruvsoperatörerna för att komma ikapp. Det är inte så att de har laggat efter i den här rusningen, tolkar jag det så. Inte om man tittar i år och tittar vi på de här procenten över 120% och där vi har fonden i dollar då är över 160% så att det har varit riktigt mycket fart i år men de kommer från ganska låga värderingar eller väldigt låga värderingar så det finns mycket att hämta där och tittar man på de långa bullmarknaderna för den här bolagen som gruvbolagen så är det inte konstigt att de går upp 7-8 upp till 1000% i en bullmarknad som vi har framför oss här så att vi ska säga att det är bara början. Var finns de här gruvbolagen? Många är noterade i Kanada antar jag. Bolagen är ofta noterade i Kanada. Vi gillar att handla dem på den amerikanska börsen som är den mest likvida börsen. Sen beror det på var de är verksamma. Det beror lite,
från bolag till bolag och sen också var guld finns eller silver finns eller vilka metaller man då är ute efter. Ibland pratar man om att goda tider skapar dålig allokering för gruvoperatörer, att de har en historik av att göra av med pengar på ett oansvarigt sätt. Känner du till det resonemanget? Absolut, det finns 2 stora viktiga händelser i historien om man ska förenkla det. Och det ena var runt 2000 när de största bolagen hedgade priset så att de skulle vara säkra på att få sin intäkt, men då stack ju guldpriset. Och aktieägarna blev riktigt irriterade så ingen vågar hedga sin produktion längre. Det var ett stort problem då. Sen efter 2011-toppen så gjorde man för mycket. Man skickade pengar hit, man skickade pengar dit och var verkligen slösaktig. Och fick mycket kritik för det. Och det är det som är så spännande i den här gången, i den här cykeln. Att vi har en mycket bättre management i alla bolag överlag. Sen finns det alltid vissa som är bättre än andra, men överlag mycket bättre. Det vill säga att på engelska, eller investerarvänliga helt enkelt, höjer utdelningarna, gör aktieåterköp på låga kurser, minskar skuldsättningen i motsats till andra sektorer som har höjt skuldsättningen de senaste åren. Så väldigt stor skillnad och det är väl för att ingen vågar göra samma misstag som de gjort innan. Så på något sätt, de här gamla misstagen är för dagens situation ganska bra. Vilka är de 3 största guldkopplade gruvbolagen i dina portföljer? Alltså de 3 megabolagen idag är Newmont, Agnico och Barrick. Men det är egentligen bolag som vi gillar att undervikta så att vi kan ha de bolag som kommer därefter. Slutligen, vågar du på en guldprisprognos? Vi har gått över $4 000 nu. Var tror du vi står om ett år? Ja, alltså förut så var det ingen som ville tro på när man sa det, eller 5 000. Nu pratar ju storbankerna om 5 000 också. Och 5 000 är ändå bara 25% bort. Så att, och det finns så mycket på gång och det är som vi tror kanske får riktig fart på guld, om det nu går på ännu mer fart. Det är ju när USA tvingas att få ner de långa räntorna och det räcker inte med räntesänkningar utan då måste de komma tillbaka till kvantitativa lättnader, QE. Och det är inte omöjligt att vi får se det. Och då blir det liksom verkligen fart när man ser att det enda man kommer göra för att få ordning på det hela, det är att stimulera mer. Och budgetunderskotten, alltså statsskulden i USA 125% av BNP, det är inga bra siffror och budgetunderskotten på 7%. Det gör ju att man måste på något sätt finansiera det här. Jätteintressant som alltid, skinande tider även i kikaren framåt. Alltså Erik Strand, väldigt kul att ha dig här. Tackar.